Once upon a time, there were three valiant heroes chosen by a magical artifact called the Trine. Vem är den första, tror du? You may have heard another tale of how they met. Den första, eller? Ja, men jag skulle köra först. Story of their latest adventure. Man ska sälja dem. Trollkåren brukar det vara. Det är trollkåren. Trollkåren. Har du den nu? Fast inte kunde göra. Trollan. Fireballs. Trollan. Okej, från vem nu är den? Trollan. Nu är det ju gammal sist. Och riddan. Det är trollan på ett ut. Nej, trollan och riddan nu. Trollan och riddan. The bravest or the most powerful. Vad heter den sista? But he was clever and sensible. Then there was sushi. Hur sover han? Han tar som en röven upp så. Ja. Det han är. Är det hans mage? Nej, det vet inte. Han hade magen i ryggen eller? Han sov med som en fond. Ja, jag tänkte också en rumpa upp i luften. Han så blåser mycket ute idag. Så mycket som kommer. Vad fan? Är det jag? Är det? Ingen rör! Det är Majsi. Är det jag? Vem skulle vara trollan? Jag skulle vara han! Det är inte precis vilken roll. Ja, den kan ligga och laddas länge. Men vi kommer in... Hur kommer vi in? Då är det Jakob som kör först. Oh yeah! How very strange. Yeah! Kan... Fan, det är lite större. Det här är världens här turistställe egentligen. Nej. Jo, det värsta så är grymt landskap. Nej! Kan man inte hoppa på bubblor? The path ahead was blocked, but this wouldn't stop the great wizard Amadeus. With his magic, he could lift objects. Nähä. With his magic, he could lift objects, and then he bara... Nej, ska han! Då hoppar han bara liksom på... Och så väntar man det själv. Men du ska ju in där. Jag vet inte vad han håller på med. Men vad fan? Kan inte ramla den... Dra ner den där? Vad ska du ha alla de här grejerna? Du ska ju ha 15. Fan, vi ska väl levela upp de här gubbarna någon gång. Nej, aldrig. Amadeus could also conjure boxes. Jag tror inte den andra som var inne här också. Jag orkar inte. Vad orkar inte? Men du placerar den på sidan. Då ligger du fortfarande sen. Bra att hålla dig med. Kommer aldrig kunna få tag på. Kanske. Oh, så jävla snyggt. Oh, så sätter du sig på plats också. Så jävla snyggt. Vad fan är det? Ja, det också. Vi tar en ämne. The light moved through the forest. Jag kan väl lyfta stocken tror further. Jag tycker han lyfta kort och sånt. Ta man den. Du kommer att göra en liten sån där kloss. I demand to know what's happening. The trine. The trine. Not this again. Pontius. Amadeus, get your things. We need to save the kingdom. What? What? This won't do at all, Pontius. I've children waiting for me to come home. I can't leave, but your magic's needed. The kingdom is in danger. Oh. Oh, they can't. Will this nightmare ever be over? Nej, jag vet inte, jag är bara... Despite his reluctance, what? Amadeus knew that the heroes were needed once more. How did you end up here? Let me tell you. Pontius had headed out that evening, but there was trouble on the peasant farms. Creeping over the fields. Hello. Man kör in i taget så. Ja, i början alltså. Present. Varför slår du inte då? Jaha, var det mer än vad jag skulle slå dem? Ja. Nu tar du bara... Tar och hoppar upp på dem. Ja, men jävlar, de gjorde ingen skada. Oh, vad råkade för. Men, jag kan inte... Åh, oh, jävla. Jaha, man kan bara hålla i. Ge mig den. Åh, nej! Nej, vad står den?
But saw no one there. Kan dra vagnen. The nasties must have freaked the sight of me. Kan man dra vagnen? Jag tror det. Du bara putt på den. Nej, han bara jojo. Ja, jag tror på det. Han bara jodla. Let's go. Vad är det? Wow. Akta babbo. No, det här påminner om avatar. Akta babbo. Så nu tar du samma. Jag ser kanske change något. Han är galen, han bara Du så här glider fram och lägger sig ner. Die. Die, blå grej. Han lägger sig med huvudet ner bara. Åh nej. Die. Okej, jag tar det här. Fall in a battle with dandelions. Han är jävla grym på slåssen då. Han vill ingenting. Så jag bara hoppar. Hammare! Nej, fan. Trine. Had never understood what exactly the Trine did. But he knew that the artifact was there to help. And so... Ja, jag hoppar för det. Nu är det inte. Zoya was concealed in the shadows. Hidden from the... Han är ingen av dem, han skiter ut. Sämsta där skytten är... Så bara... Det strax av kontroll så. Första. Ja, man sköt. Ja, men jag kommer inte ihåg det första. Ja, fan ska jag. Jag kommer inte ihåg det första. Snacka ihop det så. Kort minne då. 20-20 bow. Ja, ska bara... 20-20 bow. Jag tror det var man... Vad jävla. Den gick igenom grym. Ha. Han skjuter sig själv. Det är ju en sol. Oj. Ja, det var väldigt svårt. Jag skjuter den där. Oh, han släppte ner. Vi tar så här, där inne. Wow. Zoya passed through the town. Jag går emot. Ja. As quietly as a whisper. Vad ska jag göra? Fortsätta. Det här är quietly as a whisper. Nej, jag går den. Ja, nej. Vad fan? Vad fan händer? Gå ner i vägen då. Ja, varför? För att det går. Det går inte ner. Och jävlar vad jag flög. Then she saw a glimmering light moving on top of the old church. Jaha, okej. Ja, såg du inte det glimmering? Ja, fan, det är så jobbigt. Kom upp där. Det är ju sämst. Jag hade också problem med det innan. Käft. Men fan, det är ju en sån helst, Andreas, nu. Jag kan tro att den är så CP, liksom. Jag försöker vrida upp. Ja, du ska inte upp och ner, ska du inte göra det. Du ska bara inte dra åt. Nej, jag försöker inte. Och så åker den upp liksom bara för att det blir en annan vinkel. Och då åker den upp att vara till. Ah. Vad fan ska jag... Dra den. Jag kommer ta honom. Ah. Ska jag vinna eller någonting? Du ska upp! Ja, ska jag upp alltså. Oh my god! Jag sa ju det! Jag skjuter ta den istället. Åh, du missade. Åh, du är med. Ja, får gud göra. Du ska ännu mer upp. Men fan, ska jag bara flyga med den här, vet jag inte. Kan du lägga av dem förslag hur du ska göra? Ja. Press jump on the wall to jump high. Ha! Aha, eller va? Eller, gå mot dig alltså. Aha, jag sprang in. Jag visste inte vad jag. Nej, inte jag. Jag tror Roger hade... Jag har trying. How inconvenient. Tjena, snubbar. In the middle of the night. Not back to your old tricks and thievery. Oh, there's a perfectly good explanation for this. Tell me, where are we going? We don't really know yet. Something strange is going on. A new venture. Shall we go then? Sure, baby. Yes, no. So the time had come for the heroes, and the adventure was ready to begin. Amadeus worried for his friends, while Pontius was looking for their best. Nu spelar ingen roll, det kan ju bara byta mellan alla. Nej, man kan inte göra det för vi alla tre. Det finns ingen att byta mellan. Man kunde välja så man kan göra det, så man kan byta mellan. Jag får bara nu. Nej, men det är bara bra om vi inte kan det, för att vi vill ju inte kunna byta till.
Vi måste se soluppgången först, Jakob. Det är så coolt. Vad beautiful. Det är ett grymt transportmedel man kan köra. Mm. Alla åker iväg med samma. What the fuck? Nej, här är det Andreas. Yeah. Eller vänta. Så. Ja, vi måste först gå in på våra... Den som går in näst nu kan byta direkt. Låt en utav er bara gå in först. Vi har kommit in. Valak. Vänta, man ska trycka på någonting med. Ja, här. What? Hur gjorde du? Vänta, nu gör. What the fuck? Hur gjorde du? Där han. Tryck på start. Men också det? Nej, du måste ju connecta. Ja, men jag har det. Nej, är den här fulladdad eller kan jag... Men vi kan också välja, vi kan ha två. Alla kan vi vara dem nu. Ja, men då är det så ändå ju. Ja, ja, men vi skiter i att vara de andra också. Vi alla fettorna. Testa hur det ser ut. Jag är den så. Alla håller på skylden. Det vill säga såhär Spartan. Jag har rör. Spartans! Åh! Oh. Det dök! Ja, men vi kör dem. Det var rätt kul. Ja, vi var, alla kör med. Nej. Det är så sjukt, den är så lös bil. Åh, oh, shit. Ah! Ah, jag såg inte heller det. Smart den igen. Okej, då är det. Åh, oh, it's a box! What the fuck? Stocken drar iväg nu. Nej, jag får inte ta ut den här kameran. Åh, oh, shit, vad är iväg? Ja. Så. Ja, ah, jag var på blomman. Targeten. Kan inte jag kutta av ditt rev? Yeah! Hur ska jag vi komma nu? Det är den här. Du, någon får slå på den där. Tack. Jag har skött. Nu kommer den där. Bocken neråt. Vart? Nu ser jag. Ja, du håller den. Lägg den bara ner. Men nu lägger slå sönder, Marcus! Ah. Slå sönder vart? Där! Vid! Här! Jag står. Här. Lyft ner den, Marcus. Ta kvar gubben. Slå. Vem är trollan? Vem är trollan? Du är trollan. Jag tror trollan är en grej där. När jag skjuter på den. När jag pekar på. Ja, men jag kan inte ens komma upp och se. Men du får hoppa på den saken. Ja, men jag kan inte komma upp. Det var ju övrigt. Trollan ner den. Och jag sköt. Ja, men du sköt ju ner den. Ja, men. Båda vi dör. Vi går vidare. Ja, vi går vidare. Nej! Jag ska hitta den. Ja, men jag kan inte se någonting. Jag behöver inte se någonting. Du ska inte se någonting. Vad är det? Det är något som glimmar här. Ja, vi ska ju hälla vatten då. Ja, just det. Ja. Fan, vad mycket som är det. Åh, gött det ju. Vad är det med? Jag duschar här så länge då. Eller? Nej, vem stängde av duschen? Mm. Alltså, hur ska vi kunna ta den där och andra? Det gör jag. Ja, där är det. Så. Här drar du en planta lite grann så. Ah, jag fastnat. Mata den. Så. Så. Ja, men någon förstör min lilla box. Men akta på er för. Ja, jag slog sönder den boxen förut. Så tar vi den. Ah, jag drar ner igen. Jävla box. Nej, du kan väl ta den här uppe. Ja, hoppa upp dit. Gör det. Ja, hoppa upp dit på vattengrejen. Hoppar jag högre än igen? Ja. Fan. Gör vi så här? Ja, det kan vi se. Vänta. Ja, så. Nu går vi vidare. Lyft ner den, det är en till uppe, det är en till uppe. Lyft ner den. Vadå en till uppe? Lyft på den bara, eller vrid på stocken. Nej, du ska ju upp på stocken igen. Ja, men vrid med så jag kan komma upp. Ja, men Marcus! Jag gör det så. Planta dig i vägen! Jaha. Du menar så? Ja, jag kan så här. Du behöver inte ens stå där för att kunna... Ja, och sen här. Så finns det en till där. Ja, men jag ser ju den kontrollen, den är så jävla mycket väg. Jag kan inte se någonting. Vad gör den ens där? Ja, men den visar att du ska trycka på den knappen. Tryck på den knappen så kommer den säkert försvinna. Att du glider. Ah, nej, det är jag som kan göra så. Där. Ja, gör det sen då. Åh, oh, tack. Jag tror att han tatt den ändå. Jag kan inte se av de kontrollen. Oj, shit, vad gör jag? Vatten. Det är bara vatten hit. Ja, råkar jag göra vatten. Den kommer växa. Den växer. Oh yeah. Mm. Här Marcus, slå sig under här. Okej. Okay. Ja. Jag har en grej här. Kommer ni eller? Ja, vi kommer upp. Om vi kunde.
Åh nej, det är det här. Wow. Här kommer jag. Överlevande. Dö nu. Dö! Jag fick det på mig igen. Vänta, innan slussen nu. Jag vill bara testa. Aj. Åh men. Det gick. Så du sönder hela grejen med en klo. Jag tar med en klossen, det är skitbra. Det går jävligt sent att röra den. Intruder. Jag ska flyga när jag står på den. Do you think we'll have to fight them? Flyga. Get your pocky stick. We cook the big fat one. We cook the big fat one. Flyg med. Nej, jag är det big fat. Nej, skjuta mig, skjuta mig, skjuta mig! Han har skjutit pilbågar på mig. Jag skjuter den som är där. Ja, sitter och missar han. Kan någon trycka på... Så. Vi ska inte upp på pilbågar. Eller vi kan göra det. Nej, han går upp där. Vad fan kommer det bli? Han kan klättra. Det är hur som helst. Han kan klättra vad som helst. Varför är det mig de alltid efter? Ja, jag visste inte ens att han var där. Ja, jag råkat ta sönder en kub. Ska vi utveckla någonting här? Alla har... Nej, har vi bara en point per person? Eller är det en bara? Jag vet inte. Den, vad har vi, trollkarlen? Kolla. Jag måste ha Frost Arrow, eller hur? Nej, men kolla trollkarlen. Åh! Huh. What? Man kan levitate en monster. Men varför? För att flytta dem. Eller så utvecklar vi den så vi kan göra två items. Ja, det är nästan bättre. Ja. Den. Ja. Ja. Vi kan komma till mer ställen än någon. Typ, så. Nu är det. Kör. Okej. Okay. Då ser jag två. Ah, får du på! Ah! Ah! Yeah. Oh, jag vill inte heller så här. Varför fick trappan? Tar vi bort då? Nej, vad gör du? Jag vill inte ha dem där. Kan jag hoppa med dem? Och så bara, här upp. Tack. Just det, bilen här. Kolla den bilen där. Den kan sitta fast. Så gör vi det så. Vilken bil? Du ser bilen där. Jag fick hon nu. Då sköt den så. Ah. Ja, men kör bra att vi körde två sådana. Jag vet. Nej, det här är inte. Vänta, ja, det kanske vi kan göra så här. Ja, men hur ska vi komma dit? Så? Och sen så står du på en... Skjut av den, kolla här. Oh, shit. Wow! Ja, men du kunde bara ha åkt upp till dig. Ta flaskan. Okej. Okay. Oh. Så hoppar den in. Åh, slår den på vägen. Okej, okay, fattar du hur mycket kugghjul du slösar den här, Jakob? Aj. Blomman. Vad dum. Ja, det är en sån blomma som skjuter laser. Asomt. Leva upp mig. Var är det så? Den bredvid där, tror jag. Är du bredvid där? Så. Va? Det stod sten. Var jag kommer upp? Men här, här har vi massa saker som vi kanske vill ha. Okej, okay, kom här. Den här uppe. Jag måste trolla en trollgrej här för mig så jag kan hoppa upp här. Jag är inte trollare. Ja, det är en goblin, jag tror du gör. Eller en jag ser verkligen ut sådär också. Kanske när han är mig. Jag har trolla en sten här. Eller en... Jag måste... Akta dig då. En till. Trolla en till. Vi ställer stånd på boxen. Men nu ska vi komma upp ifrån. Det är det inte jag har skit, tror jag. Så. Ja, vi kan få upp sidan så lite. Mm. Och sen ställde ni ner på denna och då... Oh my god! Gå blixten innan du är. Men vad fan? Okej, okay, jag är över. Ja, han är odödlig. Han är inte odödlig, det är du som är... Ja, men jag då? Du får hugga tag i den grejen. Och inte det här igen. Speciellt om du ser någonting. Jag kan inte skjuta dem. Det är hur enkelt som helst! Men liksom dra så bara tar över sidan. Och då kan upp och så. Nej, det fungerar så bra. Okej. Jag ser inget, vad gör ni egentligen? Ingenting! Vi står ju bara här. Vi står närmare då. Det är gott, stå mycket närmare. Thank you. Okej. Okay. Här är redo att köra. Jag fattar varför jag tycker det är roligt.
Ja, vänta, då kan vi synka här nu. En, två, tre. Och där gick jag med nu. Okej. Okay.